och välkomna till SBBK-podden. Idag är första dagen för Penolottas tryout. Vi har ungefär 30 spelare här som ska köra en tryout på 4 dagar. Coach Jocke, tillika SBBK-podden. Ja. Ja. Välkommen hit. Tack. Ja, det är kul att ses. Ja, härligt. Du, Penolotta tryout. Ja. Lite, hur är tankarna bakom? Vad är syftet? Många spelare och sådär. Vad har du att säga? Jo, det är så här att i P08-gruppen så när jag tog ut det här laget, det så kallade EF-laget då för några år sedan här in, precis innan covid började, så hade vi nästan inga spelare mer än ett lag att välja på. Utan det var, jag hade 18 spelare och det var det som blev laget. Sen här under pandemin och så har det börjat lite med att vi har tränat ett vit lag. Men det har inte funnits någon samarbete mellan lagen, utan det har funnits en annan coach och sådär. Det som hände under förra året, det var att vi hade ett samarbete, tänkt samarbete som skulle starta upp. Vi pratade i maj då för ett år sedan exakt nu. Där vi skulle ha ett samarbete inför då den här säsongen. Det var ungefär så att det fanns några spelare att tillgå extra förutom de vi hade. Men det var tanken att det skulle bildas ett kombinerat 08-09-lag. När säsongen väl började så var det plötsligt 20 stycken i det laget som inte var, alltså 20 stycken 08. Och ju längre säsongen har gått så har man ökat på den volymen, och idag så har det varit ända upp till 40 spelare på vitträningarna, och vi har då 14 i vårt lag. Så vi kände att vi behöver göra en uppsamling. Låta alla få chansen att vara med. Siktet är för många att spela EF, och då måste man också visa att man har engagemanget, viljan och även en viss del av kunskapen såklart i basen. Så nu har vi en så lycklig situation, så vi idag, eller den här tryouten vi kör, den är ju för att ta ut dels då ett nivå 1-lag kan man säga, och så är det ett nivå 2-lag, och vi kommer även ha ett nivå 3-lag då till nästa år. För så många spelare har vi tillgå. Så egentligen är det som är grunden till det hela, och vad vi vill göra då är att vi vill låta alla visa upp sig inom olika kategorier kan man säga. Vad är det för kategorier vi kommer få se de här 4 dagarna? Vi kommer börja här då, måndagens träning, den här då, det är skills, alltså man kan säga bollhandling och lite olika finesser på den biten, att man ska visa att man är klar av att dribbla, passa bollen, skjuta, layup och så vidare. Sen på tisdagen då förflyttar vi oss ner på en idrottsplats och kör konditionstest, Cooper-test, och vi kör koordination, vi kör snabbhet och spänst. På onsdagen så har vi tävlingar, alltså competitions, då vi kommer att ha lite olika tävlingar då man utmanar sig själv i olika tävlingar, och det kan vara allt ifrån dribblingsteknik till skott eller vad det är för någonting. Och sen sista dagen så har vi spelförståelse. Okej. Yeah. Och SBK-barnen, vi kommer ju vara med alla de här 4 dagarna, och så gör vi en liten uppsamlingsprogram av det här sen på slutet. Vi klipper ihop allting helt enkelt. Så, det blir spännande. När ungefär kommer killarna få reda på vilket lag de kommer med i? Vi sätter oss ner i coachgruppen. Vi är ju då 4 stycken som kommer sätta sig ner då direkt efter sista passet på torsdagen. Och sen så försöker vi gå igenom alla resultat och våra intryck. Och sen så ska vi meddela då alla senast söndag den här veckan. Ja, men spännande. Då blir det jättekul att se nästa säsong vilka spelare som kommer komma i vilka lag. Och det här tror jag kommer bli en kanonuttagning och bra samarbete mellan lagen och allt. Ja, man ska också komma ihåg att inför nästa säsong, så även om vi tar ut lag här och fördelar spelarna inom olika lag, så är det så att Oliver som kommer vara head coach för det vita laget, han kommer också vara assisterande i EF-laget. Så vi kommer att ha möjlighet för spelare att vandra mellan lag om man ser en ny utveckling till exempel. Ja, det där låter ju bara bättre och bättre, och det är ju så, under de här åldrarna, tonåren här, så vet man ju inte riktigt hur de utvecklas. Vissa kommer lite senare och vissa kommer lite tidigare och allting sådär, så att, spännande. Ja, kul. Det blir kul att se. Ja, häng med! Tja. Kul att se er! Detsamma. Ja. Cool. Jag tänkte så här, innan vi gör något annat så tänkte jag... Det är som i skolan, vi har upprop, va? Eller? Så annars vet jag inte vem som är här. Så jag säger era namn och så ropar ni bara ja, okej? Okay? Då kan jag kryssa. Men vi börjar ju då. Och jag har ju min kollega med mig här. Det här, ni har sett honom här. Han är ganska farlig, så tänk på det. Det är ingen lek med den där killen, lite försiktigt.
Vi har ju SPBK-podden ihop. För de som inte vet vad det är, så finns det på en YouTube-kanal. Och vi filmar massa saker som har med SPBKs verksamhet att göra. Han kommer tillsammans med mig under de här 4 dagarna göra inslag om tryouten som vi lägger ut sen som ett inslag. Ett inslag om tryout. Visa vad vi gör när vi har tryout helt enkelt. Så han kommer kanske komma fram till någon sådär. Ställa några frågor med micken. Hur känns det här? Och hur länge har du spelat basket? Eller vad som helst. Okay. Så lite sådana där enskilda intervjuer och lite klipp ifrån vad vi gör. Okej? Okay? Är det okej? Okay? Yeah. Ja. Känner jag som filmstjärnor. Okay. Då så. Try out. Vad innebär det då? Jo, vi ska testa och se era förmågor kan vi säga. Ni ska få testa era skills, bollhandling. Ni ska testa hur bra ni är i uthållighet. Hur snabba ni är. Hur högt och långt ni kan hoppa. Vi ska prova lite tävlingsinriktat. Testa, se hur bra ni är på att tävla. Vi kommer spela och då kollar vi spelförståelse. Hur väl förstår jag instruktioner? Hur kan jag spela med andra? Okay. I stora drag är det vi kommer testa. Vi har delat upp det så att de här coacherna, Micke som inte är här idag, han kommer att delta senare. Vi har delat upp det så alla har varsin dag kan man säga. Och idag är det Olivers dag och idag ska ni jobba med skills. Så Oliver kommer ni lyssna till under träningen. Jag och Magne kommer gå runt med här protokollen och notera vad vi tycker att ni klarar och hur duktiga ni är på allt ni gör. Så vi skriver ner egentligen hela allting ni gör de här 4 dagarna. Efter det sen så kommer vi sätta ihop vad vi tycker om er som spelare. Vad ni har för ambitioner. Hur mycket ni vill. Hur mycket ni kan idag. Hur det ser ut med er framtid som basketspelare, vad vi tror att ni ska spela på för nivå, för ert eget bästa. Så tävling sinsemellan är det ju inte, utan här är man för att visa vad jag kan. Och man kan aldrig göra fel, man kan alltid göra bättre. Okay. Skulle man i en övning tappa en boll, gå tillbaka och gör om. Det är inte så att nu är allting förstört. Det är bara att göra om. Okay. Det viktigaste är att man provar från början och gör sitt bästa. Första gången man gör någonting efter instruktion kanske man gör den långsamt för att visa att man har förstått. Nästa gång man upprepar den så försöker man göra snabbare, bättre, hoppa högre och så vidare. För att visa att jag vill mer. Men att börja inte med att tro att ni ska göra allting i full fart innan ni har provat att göra det i lagom fart. Okej, okay. Förstår alla det? Ja. Okej, okay. Bra. Så. Vi tänkte börja. Eller? Vad säger ni? Ska vi börja? Ja. Då kör vi SPBK i mitten allihop. 1, 2, 3, SPBK! Alla på den här sidan. Här får. Vill ni börja med lite uppvärmning nu? Så kommer vi göra telefonutslagslek. Vi har alla drivlat bollen med höger handen. Thank you.
krona, då gör vi det. Kommer inte någonstans här i mitten för att göra en sån här och sen tar sluts in och skjuter. Genom allt, när vi studsar den. Ta den åt sidan. En skjut. Involverad dribbling. Kolla aldrig på bollen. Vi börjar komma upp i den nivån, killar, att vi inte ska behöva göra det. Det ska vara en självklarhet. För det första måste jag säga att det var jättekul att se i de här övningarna och sitta och observera alla och titta på vad ni gör bra och vad ni gör mindre bra och så vidare. Strålande jobb, och coach Olle träningen var lagd så att den inte skulle vara så jobbig med tanke på att i stort sett alla här i alla fall spelade turnering i helgen. Och grattis får vi säga också till alla spelare som gjorde det jättebra i helgen. Och imorgon är det jag som håller i övningarna. Och då kommer vi samlas på idrottsplatsen 7:30. Och då ska man med er kläder för att springa. Så vi kommer att springa och hoppa på banan. Och vi kommer vara utomhus oavsett vilket väder det är. Så är det så att det skulle råka regna så får vi ta med en regnjacka eller någonting. Överdragsbyxor som vi kan ta på er efter träningen. Det kommer vara kallt. Och en vattenflaska. Och ingen basketboll. Vi kommer att testa er koordinationsförmåga. Vi kommer att testa er snabbhet. Vi kommer att testa er spänst. Och vi kommer att testa era uthållighet. Så, jag vill bara avsluta det här med att säga att det var som sagt kul att se er här idag. Och ta med er det som sades här, vad Henrik sa, vad Oliver och vi har försökt förmedla. Att man är här för att göra sitt bästa. Det betyder att man tänjer på sina gränser, försöker göra lite mer. Och det gäller i allra högsta grad imorgon när det gäller att visa snabbhet, uthållighet, spänst. Då jobbar man emot sig själv. Det vill säga, jag måste försöka göra allt jag kan. Då lyssnar man på instruktioner sen. Gör man. Man tar i allt man kan. För det är bara den dagen. Det är inte så att man får en annan chans att springa de distanser vi ska testa. Okay? Så man gör allt man kan. Okay? Är det någon som har några frågor till oss så här efter den här första tillfället? Någonting man undrar? SBBK-podden här på Penolottas tryout och vi har precis avslutat första dagen. Nikolas, hur kändes det här efter första dagen? Det var kul. Många nya övningar som jag inte gjort förut och man fick öka intensiteten för varje övning. Man kände liksom, efter man har testat och det gick ganska bra, då ökar man och ökar liksom. Ja men härligt, härligt. Mm. Så du tycker det känns bra för dig i alla fall? Ja. Ja men härligt. Vad händer imorgon då? Imorgon är ute på IP och vi ska träna snabbhet, kondition och spänst. Oh wow! Ser du fram emot det? Ja, verkligen. Är du duktig på de grejerna? Det hoppas jag. Jag själv tycker att det är roligt i alla fall. Ja, men det är bra. Jättebra. Kanon! Ja. Lycka till imorgon. Tack så mycket. Tack. Har Daniel med oss. Daniel, hur kändes det så här efter första dagen? Det kändes ganska bra, men jag brukade tappa bollen och missade ganska många skott. Tror du att det är någonting som coachen kommer titta mycket på och att de tycker att det är dåligt?
Kan du säga frågan igen? Jag förstod inte. Jag tror så här att om man försöker och försöker jättemycket och ändå tappar bollen, så är försöket viktigare än att man tappar bollen. Ja. Så att fortsätt försöka bara. Det spelar, att du tappar bollen spelar ingen roll. Okej? Okay? Ja. Alla tappar bollen ibland. Ja. Ja, även coacherna. Ja. Ser du fram emot morgondagen då? Ska det bli kul imorgon? Ja, det ska bli kul. Ja. Vad gör ni då? Vad vi ska göra? Ja. Jag tror vi skulle springa runt och testa våra spänns och sånt. Ja, det är kanon. Spännande. Ja. Så hem och äta, vila och så köra imorgon. Ja. Kanon. Lycka till. SVVK-podden med Oscar efter första dagens tryout. Hur tyckte du att det gick för dig? Ganska bra. Ja. Vad tyckte du gick bra? Jag vet inte. Det gick bra. Kämpade mycket. Sprang här fast det gick dåligt då och då. Ja, schysst. Ja. Jag hörde att du inte ska vara med på morgondagen. Ja. Du ska få stötvågsbehandling. Ja, imorgon stötvågsbehandling, ja. Ja, det är skönt. Det gillar vi att få stötvågsbehandling, eller hur? Ja, ja. Väldigt skönt. Men då är du med övermorgon istället? Ja, jag är övermorgon kommer jag vara med. Ja, det är härligt. Och då vet vi inte riktigt vad vi ska göra heller, eller hur? Eller vet du? Nej, inte helt. Mer typ så här matcher, spel och olika sånt. Exakt, exakt. Så att stötvågsbehandling imorgon. Och sen köra fullt ut övermorgon. Yeah, exakt. Hem och vila nu då. Yeah. Ja, det är bra. Tack så bra. Det här är uppvärmningsvarvet och redan så är det en stor spridning på killarna, ungefär 150 meter spridning. Rak i ryggen. Upp med blicken. Rak i ryggen. Hela vägen 90 grader upp med benen. Samma sak, håll innan ni börjar. Håll ryggen rak. Inte så här, inte så här. Är med? Samma, måste ni jobba med armarna, annars kommer det inte gå. Sätt inte ner hälarna i marken. Jobba upp med knäna, jobba med armarna. Bra jobbat. Rak
i ryggen, böjer inte framåt, bakåt. Ingen sitta bakåt, Felix. Jobba med armarna också, glöm inte armarna. Armarna! Felix, sitter långt bort. Va? Du är så långt bort. Det är ganska kul att se hur många som inte klarar kombinationen. Sänka benen och armarna, Ronny. Glöm inte att få in med benen och armarna. Yes! Kom igen! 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 Kom
Klara. Färdiga. Gå. Sista nu, kom igen! Kom igen! Kom igen, det var hit! Ja, Nico, kom igen! Vad ska jag? Det är du som säger att det är hit.
inte jättebra. Gjorde du något att det regnade? Nej, det var fan. Nu när vi kommer hem, direkt in i en varm dusch, eller hur? Ta ja, lite löpa. Och sen så kommer vi ses imorgon igen. Och då är det, vet du vad det är imorgon? Det är tryouts, eller hur? Yes. Och imorgon så kommer det vara en competition. Så SPBK-podden på tryout. Vi har i det fina vädret idag testat grabbarnas kondition, spänst, koordination och lite speed också. Och med mig idag så har jag en annan spelare mot vad vi intervjuade igår. Och du, vad heter du? Edrian, okej. Okay. Hur var det att köra den här dagen? Alltså, det kändes roligt faktiskt. Det var roligt att springa. Fast det regnade, det var okej? Okay, ja, det var skönare. Det var skönare att regna, okej. Okay. Var det något som var extra svårt idag? De här övningarna när man behövde koordination exakt. Ja, okej. Okay. Det är svårt att säga till och med, eller? Ja, ja. Ja, det är så knepigt med koordination. Men det gick bra tycker du? Ja, faktiskt. Strålande. Det var några som var svåra, ja. Några övningar. Men fortsätter med nya tryout imorgon, eller hur? Japp. Då ses vi imorgon. Yes, vi ses. Bra, tja. Hejdå. Ja, nu är vi här med ett nytt intervjuoffer och som du ser jättetrött och ja. Är du trött? Ja. Det här är, vad heter du? Douglas. Mer? Pilsetnik. Okej. Okay. Hur var det tufft? Ja, det var väldigt tufft men också roligt. Okay. Vad var roligast? Allting faktiskt. Allting var roligt? Okay. Ja. Var det något som var svårt? Det var när de här koordinationsövningarna. Ah, man skulle... okay. Det tyckte du också? Ja. Ja. Hur var det att springa Cooper då? Springa långt? Det var väldigt jobbigt men det var skönt när man kom i mål. Men det var också roligt. Okay. Hur tycker du annars har gått de här? Du har ju haft 2 dagar tryout nu. Hur känns det? Det känns bra hittills. Ja. Sen får vi ser du fram emot de andra dagarna? Ja. Ja, då ses vi de andra dagarna. Ja, det är vi. Bra, fint. Hej då. Hej. Nu kom det en längre spelare här så nu var jag tvungen att titta upp lite. Okay. Det här har vi en annan kille, vad heter du? Melvin. I efternamn, har du något? Ottosson. Ottosson, Melvin Ottosson, okej. Okay. Hur gick det med övningen tycker du? Du var bra på de här korta, snabba grejerna. Jag tycker det gick bra. Ja? Hur gick det på det långa när du skulle springa Cooper? Hur kändes det där? Det kändes helt okej. Okay. Helt okej, okay. Okej. Okay. Hade du några problem med vädret då? Nej, det var det var lugnt. Det var lugnt. Okay. Ja. Hade det varit jobbigt när det var soligt och varmt? Eller? Ja, det hade varit lite jobbigare. Okay. Lite tröttare. Okay. Hur tycker du att det har gått de här dagarna med tryout 2 dagar nu? Jag tycker att det har gått ganska bra ändå. Ja. Har det känts som att det är kul eller är det känns så här spännande eller nervös? Eller? Innan tryout som började igår så kändes det lite nervös. Men sen när jag kom dit så var allting lugnt och bara kul. Och jag kände mig liksom locked in. Ja. Laddad också? Ja. Ja. Och imorgon, då blir det, vad ska ni göra imorgon då? Tävlingsmoment. Tävlingsmoment. Ser du fram emot det? Ja. Bra. Då ses vi imorgon. Ja.